Hej, det här är nyheter från VK. Den nya restaurangen på Holmön, Nova Sin, nekas alkoholtillstånd av miljö- och hälsoskyddsnämnden i Umeå kommun. En person som nämnden hävdar har betydande inflytande i verksamheten har över 5,5 miljoner kronor i skulder till Skatteverket och Kronofogden. Novas Inn menar att nämnden har gjort en felbedömning och att den aktuella personen inte har betydande inflytande. Vad kan de göra nu? Ja, de har ju rätt att få det här prövat. Absolut, kan gå vidare med det. Sen får ju domstolen avgöra om jag har gjort rätt eller en felaktig bedömning. Så vi välkomnar en prövning om det är så att man vill göra det. Så vi får en guidning och riktlinje hur vi ska hantera de här ärenden framöver. Den populära Umeåkrogen Corona stänger för gott efter helgen. Hela huset ska byggas om och den driftsansvarige Peter Hagio satsar på annat håll och letar nya lokaler i centrum. Mer om det på vk.se. Många slet sitt hår när trillingnöten togs bort ur Aladdin-asken. Men lagom till jul har nu ett konkurrerande företag lanserat tvillingnöten. VK har naturligtvis testat hur den nya nötpralinen står sig. Om den kan bli räddningen för alla nötälskare i jul får du se i dagens VK-testar. Det lider mot jul och många av oss passar på att äta lite extra gott. Och då behövs det också lite extra träning. Och vad är bättre än att passa på medan man gör någonting annat? Som medan man skottar snö. Kolla in inslaget där du får tips om hur du får bäst träningseffekt på din snöskottning. Mer om det jag tagit upp i VK100 hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!